Tjena brorsan. Tjena. Idag har vi tagit oss till Brollan, som det kallas i branschen. Bro Hof golfklubb ska spela stadion på. Väldigt roligt. Och ni ska få följa med oss såklart på YouTube. Sex hål tävling med två gäster. Ja, det är på det. Jag kan filma gästerna där. Felix Rörlund och Johan Adolfsson. Johan. Kul, Fredrik. Då rör vi oss till rinsen. Vi går ut om 40 minuter ungefär. Koka. Mr. Kaiser för Igel. Kaiser för Igel. Go, go. Be good. Go. Great birdie, Koka. Here we be. Okej. Nu har vi spelat 12 hål. Vi har 6 hål kvar att spela. Då kommer jag och Gustav köra en match. Till framför er här. Ja. Nu är det hål 13. Det är en par femma. Slinga runt vattnet. Väldigt intressant. Vi kommer klippa in barnguiden så ni kan se hålet. Seba. 13-18 matchspel. Så första slaget på matchen. Jag och Gustav spelar utan handicap. Så slagmatch. Kör. Go hard. Var den i vattnet? Kajsa slår sin första precis i vattnet. Kajsa landade precis i vattnet här. Flyktar ett, slår sitt tredje. Går över vattnet, slår en träfemma. Oj, vad bra. Kör! Kör! Han är en meter i vattnet igen. Gustav har också slagit 2 ner i vattnet. Jag med, så vi båda slår vårt femte slag nu. 100 meter in. Kör! Bra slag. Nära flagg. Snyggt. Det här är inte svana. Hans femte slag här. Alltså, så ditt slag där var 10 cm var sån här fågel. Ja, vad fan låg jag då? Okej, då var jag för buggy här och vinna hålet. Kan jag ju dubbel. Nej. Hål 14, vi delade förra på dubbel buggy. Ja, inte jättebra. Det går vidare. Efter ett litet oturligt utslag här så ligger han i ruffen. Ja, ganska långt in. 300 meter in. Jobba! Efter ett ytterligare oturligt slag så ligger han 15 meter fram ungefär från förra slaget. Den är bra. Aningen höger, men fin drå. Väldigt bra drive här, så ligger jag mitt i fairway, 97 meter. Okej. Kör. Vad håller på snacken i baksidan? Ja, lite kort. Så väldigt pure här på brollan. Då har jag den här för birdie här. Väldigt, faller mycket hard. Hey, Johan gjorde precis birdie också. Fan. Du skämtar. Jag är tillbaka nu. Alltså, vad fan ska jag göra? Okej, du har kanske lite tuff putt för dubbel här just nu. Gustav,
ta upp den här. Jag har vunnit hålet. Okej, okay. Levin one up. Jag är under par så jag tog hålet. Ah. Gustav hade tuppt. Han hade tuppt idag. Tack så mycket. Tack. Yeah baby. Rutan är väldigt bra. Long time. Okej, hål nummer 15 här. Väldigt fint. Lång par femma längs vattnet. Jag tog första hålet så Otto är ett upp. Eller förra hålet. Den är perfekt kan jag säga. Baby draw. Väldigt fint slag. Såg inte riktigt var det landa. Var det landa? Någonstans i fairway. Någonstans. Njut här. Åh! Nu håller ju Otto på här att byta om i att han ligger och ska springa bort till 500 meter höger. Gustavs utslag landade i bunkern som en sexa. Väldigt vackert. Håll! Kaisers andra slag gick i vattnet dessvärre, precis. Bra träff för annars. Var ungefär 100 meter in. Slår sitt fjärde slag blir det då. Parfum. Right at it. Kör. Kör lite. Bunker dessvärre. Svårt bunkerslag här för han slår sitt femte slag för par. Oj, vad bra. Spin. Väldigt fint slag. 2 meter långt. Bra, Gustav. Det blev aningen kort här. Ligger här på 3 knapparna. Hade ni puttat här? Otto Levin för par. Starkt. Hålet färdigspelat, Otto tog det, men Kaiser för en individuell boogie. God, a simmer. Sakta ner lite. Sitt. Okej, okay. Då har vi spelat 3 hål i vår match här. Ja, 2 upp till dig. 2 upp till mig. Vi började båda med varsin dubbelboogie. Så den ytterligare, satte lillputten alltså var lite långt. Ja. Men det är en väldigt fin bana, snabba greener. Svårt. Ja, väldigt svårt. Men jag har gjort dubbelboogie sen par. Så det är ändå helt okej. Jag ligger på mitt handicap om vi kollar på hela rundan. Vi har spelat, alltså förutom de hålen jag filmat nu så har jag spelat väldigt fint. Ja, det kan man. Det kan jag har inte spelat lika bra dessvärre. Sitter under stolen då. Nej. Men jag är 2 över på de här 3 hålen då. Vad är du? Jag är 4 på de här 2. Men du tar matchspel. Det är matchspel, jag är 2 upp. Vi ser vad som händer. Koka Bjo. Sander där. Player of the day. Player of the day. Yes. Rönnlund och jag har spelat ganska lika. Men det är kul. Fun bana, roligt sällskap och bra YouTube. Koka Bjo. Då är vi här på 16 hålet, 4:e hålet på matchen. Jag är 2 upp. Nu har vi 160 meter på 3. Kom igen jävla. Den är uppe vid mig. Okej, jag slog mitt aningen vänster, men på green. Kajsa här nu. Järnsjuva också. Bra slag, kom vänster. Bound left. Aningen höger, men pin high. Bra studs. Koka där. Gustav som sagt, aningen höger, men pin high. Ganska svårt att chippa från foregreenen då. Därför vi väljer att putta. Han har en uppförsputt här, sen blir den väldigt snabb. Men han har varit bra på de här då. Ser bra ut. Bra speed. Sitt. Då har vi en birdie putt här.
jättekort. En meter kort. Jag har den här för par här. Jag måste sätta den om jag vill. För par då, Otto. Det är bra. Okej, för par. Kajan. Birdemeister. Kajan, så får du dela hålet. Det är synd. Alltså, okej, Gustav. Vilken lippa. Jag vann hålet på par efter att du lippa sönder den här. I really thought that I had that. Yeah, I understand. Synd. Nästa hål. Vilket hål är det nu? Hål 16? Ja, så vi dormer nu, tyvärr. Ja, ja. Men vi jobbar, vi fortsätter spela. Ja. 105 meter, 17 hålet. Pure in the hole. Oj, oj, oj. Kajsa på 17 hålet här. Kör. Be the number. Be the number. Be kör. The number. Barely make it to the green, but great shot. Därifrån slog vi Kajser precision här precis på grund. Get in the hole. Oj vad känsligt. Easy par på Kajser. Härligt. Birdie där. Felix och birdie. Under oss då. Vänta, han har sett det för fan. Okej, lägg ut för buddy. Öra, jag bara. Nej, han är. Tua. Beautiful course out here in the bro fun. Otto birdie förra och Lillbjörn här på par på förra året. Nu på 18 hål. Okej, den gick i vattnet. Vi filmar en till. Bra Gustav. IB draw mitt i fairway. Jag droppar fan. Så nu startar jag i vänsterflaggan. Åh, vilken bans. Bra. Jaja. Killar, vad säger de bra? Det är bra faktiskt. Jävligt skön. Alltså, bra lea. Bra rally. Jävligt bra skick också. Snabba grunder, bra fairways. Alltså riktigt chill, alltså jävla tryck på banan. Kul sällskap. Väldigt trevligt. Väldigt bra. Vi är oss nu på studiedagar som denna. Ja. När lönen betalar. Kajser, väldigt fint utslag här. 65 meter kvar. In på en vacker green. Oj, den är right at it. Go! Go. Oj, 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 vilket inspel. Bra Gustav. Och Fredrik är väldigt glad över alla inspelen. Men nu är det dags för att Otto här ska få ett inspel. Första drive i vattnet, slog en till drive. Så har vi fjärde. Tjena. Otto för birdie på boll nummer för boogie, men på birdie på boll nummer två. Första gick ju lite högre. Baby girl. Publiken jobbar bra idag. Okej, nu är det Gustav för att avsluta med en väldigt fin birdie. Han vars. Gustav för att avsluta med alltså en otrolig birdie. Kom igen. Bra par. Missed all.
No, no. Triple boogie par, ended up. Bra par. Bra. Kul killar. Trevligt va? Ska vi undersöka? Bra spelat. Ja, bra spelat. Bra spelat. Bra, Koka Björn. Koka Björn. Koka Björn här. Väldigt bra spelat. Filma Koka Björn och avslut. Okej, killar. Kul, väldigt trevlig runda. Ja, jag vann men Gustav spelade bäst. Så. Fråga på det. Rulla och se. Tack för att ni har kollat och subscriba gärna på kanalen. Gärna, tackar. Och ge like också. Tack i förtid. Bra, först. Förskott. Där har vi Castle också.